Kesmans, välkomna till en ny video och idag spelar jag Terraria! Episod 2. Ja, och då börjar vi igen. Och som ni ser har jag redan bytt en värld. The old man is in the dungeon, is Clothier is on wandering. Jag har haft det här så länge. Tänker lite. Jag tänker gå faktiskt till andra sidan världen. Som kanske låter jättejobbigt. Ja, det är jobbigt. Jag vill inte göra en sak. Till både sådär. Och då börjar vi vår resa. Sista Hurtful Spear. Det blir ett nytt vapen. Så har vi lite koppar. Det här blir bra. Det här vapnet. Till Mechanical Aglet. Den har vi här inne då. Där. Aglet. Så jag är snabbare. Jag tycker också. Jag tycker att jag är snabb. Nu. Så kolla en sak. Om jag har rätt. Japp, det hade jag. Sådär. Det kan vara för att jag får lite bagnet. Okej. Jag behöver inget egentligen. Okej. Vänta, var det bara den där? Tog jag allting? I kistan? Nej, rasta healing potion tar jag. Så tar jag med mig kistan. Så fortsätter jag resan. Jag hade ett stort träd. Det här hade jag med. Den där. Oh my god, förlåt. Jag kommer aldrig förlåta mig. Jag tar fram min bagnet. Det blir mitt husdjur. Okej. En strong hurtful. Jag tar inte den för jag behöver inte. Så hittar jag shurikens. Så var många kistor där. Throwing knife. Pengar, iron, precision healing potion. Jag börjar redan bli full med saker. Oh my god. Så här fulla jag, så här snabbt har jag aldrig blivit full med saker i mig. Här är old man. Så om du väntar tills det blir natt så kommer en boss komma fram. Han kommer inte döda nu, eller idag. Eller i den här episoden, för han är för svår. Nej. Om jag inte hämtar typ mina bananarang från min mammas surfplatta. Eller från min surfplatta. Ja, jag vet inte. Fy, stick, hej då. Hepp, nej. Här ser ni några ropes. Hup. Jag har ingen magic mirror. Det är jättedåligt. För om ni har en magic mirror så tar det tid innan du kommer hem. För du måste gå hela vägen hem. Men med en magic mirror kan du bara teleportera dig hem. Aj, det där gjorde ont. Jag vill döda pingvinen, så skynda mig så långt jag bara kan. Så kommer ett vanligt landskap hoppa upp här. Så, oh, Angler! Save me, I also, my goals here, I mean totally here. I really do some awesome stuff for me, okej.
fattar. Du borde gå hem till mig nu. Mitt ställe. Jag vill vara vi. Jag kommer gå ner här. Hoppas det inte kommer något monster. Typ som en haj. Det är skitläskigt. Kommer en haj. Nej, det kommer inte. Det är ingen shit på den här sidan. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Jag kommer drunkna. Nu börjar jag drunkna. Sådär. Har den redan tillbaka sig hem? Nej. Angry. Vad gör du här nere? Flytta hem till mig. The what white and then fluffy and lives and a person. Jag fattar. Så upp innan jag drunknar. Okej, jag kommer drunkna lite. Jag kommer drunkna helt tror jag. Om jag inte klarar det där. Nej, så kommer jag drunkna. Jag dog. Oh my god. Det där var skitnära på att drunkna. Typ ett halvt liv hade jag. Typ ett halvt liv. Okej. Skyndar jag mig. Nu är det bara att gå hem. Ja. Au. Ja. Så vi är på väg hem. Och går. Ja, vi skyndar oss upp hem. Så där upp här. Oh my god. Oh my god. Varför gjorde jag så där? Varför där är just nu en kanin? Oh my god. Förlåt hörni att ni ser lite sedd. Jag började bränna. Förlåt herr kanin. Oh my god, det där var herr kanin. Det blir natt. Ja, skynda. Ja, skynda. Och guide! Du är redan ute så här tidigt på morgonen. Vad ska du göra nu då? Vad han ska. Jag tänker i alla fall gå nu till andra sidan av andra ön för att hämta en sak. Det här kommer ta lite tid. Det tar typ evigheter att gå för jag kan inte springa än. Kanske ska jag hämta lightning, den här lightning boots, så jag kan flyga från min surf. Jag vet inte. Åh nej! Åh nej, Jag är ännu längre ner min kista där. Jag lägger i dig. Jag måste kolla när den börjar glömsa. Ska jag se den? Okej, jag måste ha några facklor. Jag kan bygga som till där 90 av mina facklor. Kolla. Där har den. Där. Sailor Spear. Okay.
behöver bygga såna här. 4 stycken. Där. Bilber. Det var det är. Jag bara faller längre och längre ner. Okej, jag tar fram en rep. Jag tar fram wooden plats. Så. Okej, jag sätter lite för långt bort. Nej, jag kom där. Aj, det där gjorde ont. Så. Bygga så här. Mina träd har växt. Måste hugga ner dem. Jag vill inte döda dig, Bunny. Så här inne kan jag typ ha mitt skyddsrum. Eller kanske typ kistrum. Jag sätter min kista där. Så kan jag göra lite med bakgrunder. För att jag måste gå ner crafting table helt enkelt. Det här gjorde gills. Det var det nya har jag. Okej, en sån. Nu lägger jag med alla mina saker. Det. Okej, jag behöver bygga ett litet större rum. Det där uppe verkar som ingen vill flytta in i. Jag kan sätta in min fjäril i en burk. Jag sätter den upp i luften. Jag sätter den på ett bord. Där. Så där, då har vi som ett litet husdjur vi kan kolla på. Oh shit, du ska inte komma förbi. Du ska inte komma in i mitt område. Så det här gills ju, så då kan jag bara stå här. En dörr. Dörren. Inte där. Du läser på dörren. Okej, jag sätter den här. Så, och det där demon eyet. Hup. Nej. Inte döda mig. Olens.
I alla fall, hoppas ni tyckte om den här videon. Subscriba gärna. Hoppas ni tyckte om den. Hej då!